What? Amadeus! Voilà. Oh. Allez, un bon. Otso, daar, nu springen we tussen. Man! Huh? Dan hebben we högra byggställningen. Om det är så. Hoppa på mig, Helen. Om du vill. Du behöver det. Men om du vill. Får du. Marker on. Put the button there. Man. Träffar på honom. Vad klagar om mitt namn? Ja, du är en tomte då. Stora hakan och lilla Karsten.